Ja, hej, stort grattis. Tack så mycket. Vilken knall. Ja. Och så står du här med halva bygden också är med ikväll, verkar det som. Ja, det är jättemånga som ser på sig och det är jättekul. Jaha. Ja. Har du hunnit träffa familjen någonting idag? Nej, det var bara i morse, men inte under dagen som gått. Ja. Du måste vara den yngsta vinnaren sedan Carola. Ja, det tror jag. Av en deltävling eller tävling. Ja, när är du fyller 16? Den 6 mars, så det är under finalveckan. Ja. 3 dagar innan finalen. Ja, så det var ju bra födelsedagspresent. Det var på håret. Ja. Så hur ska du fira ikväll? Det blir väl med vänner och familj och med teamet och på efterfesten. Så det ska, ja, ska bli du på efterfesten? Ja, det ska jag. Men får du lov att öppna champagneflaskan själv? Det vet jag inte, jag tror inte jag får det, men jag gillar ju mjölk, så det hade varit gott med ett stort glas mjölk på efterfesten. Vi hann inte snacka om bakelsen häromdagen. Nej, när vi träffades. Nej. Har du smakat på den? Ja, det har jag gjort och den är väldigt god. De får baka en till när du kommer hem. Ja, det tycker jag verkligen. Men hur ska du ladda om nu? Det är väl bara repa och öva så att numret sitter ännu bättre än vad det blir idag. Ja, men vi tyckte att det sitter väldigt bra. Tillräckligt bra för att gå vidare direkt. Ja, vad bra. Men allting kan nu berätta. Finns det några detaljer man kan slipa på egentligen? Ja, det finns det väl säkert. Det går väl inte att vara 100% nöjd hela tiden. Jag är väldigt så här perfektionist, så något går det väl att slipa på. Men kommer du ner på jorden på måndag? Blir det skolan då eller vad händer då? På måndag tror jag att det blir att åka upp till Stockholm igen och sen får jag komma tillbaka till skolan en vecka efter. Ja. Stort så grattis. Vi ser fram emot att träffa dig igen i Stockholm. Tack så mycket. Ja. Hej! Hej! Grattis till avancemang. Ja, tack så jättemycket. Du har fått en andra chans. Ja, det har jag. Men nu är det en osäker moment. Mm. Alltså vem man ska träffa i nästa. Ja. Men det är kanske lite för tidigt att det är okej. Okay. Fira ikväll. Ja. Hur ska du göra det? Det ska jag göra. Jag oroar inte mig alls. För mig handlar det bara om att ge folk en show. Och lyckas jag med det så är jag good. Men det är kul att gå vidare. Och ikväll ska jag filma med mitt team. Med alla som varit med mig sedan dag ett. Och vi kommer festa, vi kommer kicka bak och vi kommer ha det good times. Ja. Och sen, vad händer imorgon då och sen kommande veckan? Kommer ni glömma mellan då några veckor? Ja, jag tror den kommer försvinna lite och sluddra bort och sådär. Mm. Nej, det tror jag inte. Jag tror vi kommer leva på den här känslan ett tag nu. Och det jag verkligen vill är åka skidor, så jag tror jag kommer göra det. För det har jag inte fått chansen att åka skidor? Åka skidor? Mm. Ja, jag vill verkligen åka skidor. Så att jag tänkte på hela veckan, fan vad jag vill åka skidor. Ja, men det är bra. Komma bort från det hela. Ja, exakt. Och så slappna av och ta nya tag. Finns det någonting i numret som du tänker kanske kan finslipas? Alltså jag tror att det gäller bara att fortsätta öva så att det sitter skarpt och perfekt. Det är väl det. Mm. Mm, för, ja, jag har ju bara sjungit och dansat i en månad i stort sett. Vad tar du dig hem från Malmö? Hur jag ska åka hem? Nej, jag menar inte hur du tar dig hem. Men vad? Alltså, intryck från veckan och så. Ja. Du, alltså jag har svårt att tänka. För att ge ett ärligt svar så vet jag inte. Det har varit så mycket. Jag känner att jag har växt som människa tusentals gånger här. På alla möjliga sätt. Bara respekt för den här absoluta största tävlingen vi har här i Sverige. För publiken, för människor omkring, för artister. För hela det här buzzet. Jag har inte insett hur pass stort det här är. Och nu vet jag det och jag har så mycket respekt för det. Ja. Kanon, vi ses då om några veckor. Ja, det gör vi. Ja, i Nyköping. Ja. Alltså Melodifestivalklubbens vecka började med Andreas och avslutades med Andreas. Det här blir nog sista intervjun. Grattis till avancemanget. Tack så mycket. Det känns väldigt, väldigt skönt. Mm. Det går in i lättnad. Ja, alltså du går in i en sån här vecka med ändå någonting kvar i ryggmärgen av vad som hände när du var med senast. Och då var det bara tack och hej och nu kände jag har känt i veckan responsen på låten och från publiken i arenan och känt att det här är bra liksom. Och det här, men du har ändå kvar där att oj, du kan ju stå där uppe på scenen och så skickar de bort det. Men jag är så glad att svenska folket har röstat mig dit. Jag hörde att det var en liten felsjungning i början. Alltså, I can't again. Vad var det du sa? Ja, men alltså, jag har stått och skrattat eller liksom, tagit upp det rätt många gånger. Ja, man står där och så
Och så undrar man, hur börjar låten igen? Och hur börjar låten igen? Man vet att man har 3 miljoner tv-tittare. Och precis det hände idag. Inte första raden, utan det är I count it 10. Ja. I count again blev det. Precis. Nej, det var ju så att det var inte så jätteskön start, men sen var det så här fuck it liksom. Nu ska vi bara ut och ha bra energi, så att och det funkade ju. Jag fick göra min Björn Skifs där då. Jag tänkte på honom faktiskt. Ja. Jag börjar tappa räkning nu. Hur många gånger du har gått till Anders Chans direkt? Alltså, är det bara andra gången till Anders Chans eller? Jag har ingen. Vi får kolla med statistik nu i klubben. Ja, precis. Tre gånger. Okej. Okay. Ja, det kanske det. Ja, jag har dålig koll på allt det. Hur ser kommande veckan ut nu, eller veckorna fram till Nyköping? Ja, träning, fotbollsträning imorgon kväll med grabbarna, träning på måndag, träning tisdag, träning onsdag, träning torsdag. Alltså med fotboll? Ja. Nej, men vi ska ju givetvis, nu ska vi bara så här fira lite ikväll och sen så kommer vi i början på veckan titta över vad vi har gjort, vad vi kan göra bättre till Nyköping. Och sen är det ett nytt momentum, jag menar låten är ju släppt. En sista fråga. Ja. Hur tror du att det går för Mauma på torsdag? Det är korstecken och så hoppas jag att vi håller en första halvlek i alla fall. Och sen så håller vi i 90 minuter och sen gör Marcus Rosenberg.